Menu. Tästä melkein tystynä. Toimituksemme erikoiskulttuurien asiantuntija Stig Karpelaan kommentoi huolestuneena Sibeliuksen juhlavuoteen kohdistuvia paineita. Ja det är just det svåraste politiska situationen i Österbotten i Nykarleby och i Hanga. Om vi tänker vilket slags starka effektiv lättmusiken har till tonåriga finlandssvenska heterosexuella flickor. Och nu har vi här den flytande braxen Kelluva Lahna. Mitä vittuu? De sjunger till kareliska människor någon slags jävliga samba. Varför just nu när vi har Jan Sibelius 150 000 år till födelsedag? Inte bra. Aurinko nousee.